Välkomna till manskahusbil.se med Lasse Bengtsson. Idag befinner vi oss vid Bergs slussar och här är det Vreta kloster och kyrka. Framme vid Vreta kloster, medeltida kungskyrka och Sveriges äldsta kloster och levande kyrkby. Inte illa. På Östgötska slätten, en bit från Linköping, bredvid Göta kanal vid Bergs slussar, ligger denna fantastiska klosterkyrka. Hör ni? Det är historiens vingslag. 1791, prästgården där framme, eller vad det nu är. Det är Vreta klosters prästgård från 1754, renoverat 1791. Kyrkan alltså, 1100-tal. Och klosterhuset här nere, 1200-tal. Vi tar väl en runda in och kollar i själva klosterhuset. Fri entré, så ekonomin säger jag. Och den heliga ande öppnar dörren åt oss. Lite rester och lämningar som nu man lämnar kvarnen. Stackar ifrån. Nej, det var varken en nummer eller munk. Det var mitt resesällskap. Framme vid Bergs slussar, turistinfo, lite museum, vandrarhem, reception till den, kafé, minigolfbana, gästhamn, en liten resort här för slussnördar. En schysst minigolfbana om man nu går igång på sådant. Här ska de högsta slussarna längs kanalen. Det skiljer ju rejält om det är 8, 10, 15 meter. Jag lägger texten där. Fakta. Det är här betydligt brantare än borta mot där det var 10 centimeter. Det är fascinerande med vatten, hur man kan få det att förflytta sig och förflytta båtar på olika sätt. Att jämna ut vattennivåerna. Här kommer slussvakten. Patrik heter han. Han är dessutom medpassagerare i bilen.
Vid Bergs slussar finns en ställplats för husbilar och husvagnar. 195 kronor per natt betalar vid ankomst vid kaféet. Och så här ser det ut. Vatten finns i alla fall. Dock finns här ju ingen el. Så det är helt enkelt en parkering för 195 kronor. Ska man inte övernatta så har du vanlig dagparkering här ute. Och då betalar man via app eller sms eller automat här borta. Men ska man övernatta är det 195 kronor. Kan vara värt för att se Bergs slussar som ska vara de kraftfullaste, häftigaste slussarna längs Göta kanal. Tack för att du såg den här filmen. Och tack för att du kommer tillbaka och tittar på nästa film om Göta kanal som kommer på dagar. Ha det gött och glöm inte bort att bli prenumerant. Adjö.